vad beror det på att det har varit så bra som det har varit sista tiden? Ja, jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Det har varit roligare allting. Jag har haft många inblandade tränare, många som delar på ansvaret, vilket gör det lättare för allihop. Jag får mycket inspiration. Vi har åkt runt ganska mycket och tränat med tjejer på andra ställen, både Stockholm och Göteborg och sådär. Vilket också gör det lite lättare. Att bara träna med killar hela tiden gör att man... Det är annorlunda. Killar är inte alltid starkare och bättre. Tjejer är ofta tyngre och svårare på ett annat sätt. Men det blir liksom... Det blir inte riktigt korrekt att bara träna med killar. Så att, och sen är det också det. Jag är ändå 37 år gammal och så är jag på gymmet varje dag med killar som är 25. Ibland tycker jag att de är såna idioter. Så det är väldigt skönt att komma iväg och få umgås och träna lite med tjejer. Sådär. Lina, jag vet inte om du är medveten om detta, men oddsmässigt var du störst underdog på underkortet. Hur känns det att, liksom, att ja, visa att du verkligen kan så mycket mer än vad folk tror? Det känns bara sjukt bra. Och jag skulle också säga att det är nog faktiskt så att framförallt så tror de att Macy kan mer än vad hon kan, ska jag inte säga, för hon kan otroligt mycket. Men det är ju lite det, när någon är obesegrad, liksom har haft en rak väg framåt någonstans och en sak har funkat hela tiden, så det kan ju få någon att se större och bättre ut än vad man egentligen är. För tekniskt är hon liksom inte något super sådär, även om hon definitivt är bra. Sen är hon tuff och stark liksom, men det blir lätt att någon blir höjd i skyarna, tror jag, för att de ser så starka ut som de är. Så det gäller bara att ha en bra gameplan, och det fixar mina coacher. Och vad tycker du om UFC:s ranking och så? För att vissa faktiskt är väldigt kritiska mot att, liksom, att det är just det att det är medgång som gör att de får en högre rankning och sådär. Vad tycker du? Så är det någonting du tänker på? Vilken position du är rankad på i divisionen? Eller? Det är klart att det är roligt att vara rankad högt, men alltså egentligen inte. Det är vad det är, vi är människor allihop. Alla fighters står sig olika mot varandra för att man har olika stilar. Det är bara att titta på Joanna till exempel i stråvikten där, som var överlägsen hur länge som helst. Helt plötsligt så möter hon någon som är lika lång. Det är ju inte hennes sämre egentligen, men hon får inte ut sin stil på samma sätt. Så det är så mycket stil mot stil och fighter mot fighter som avgör. Liksom. Så att det, någonstans får man försöka komma ihåg att man är sig själv, man gör sitt bästa, man är där för att vinna och för att lämna allting i oktagonen. Liksom. Så att, alltså man måste försöka skilja lite på det där, man kan inte påverka allt. Vad vill du gärna säga till alla de danskar och svenskar som har hävdat på dig i aften? Jag måste lyssna väldigt noga, men jag förstod vad du sa. Till alla de som var här, alla svenskar, alla danskar, alla nordeuropeer överhuvudtaget. Det betyder så himla mycket att ni är här. Jag är så himla glad för allt stöd. Jag hör er hela tiden och det värmer mitt hjärta. Och det är verkligen det som ger mig extra kraften. Tack snälla. Men tack. Du sa att hon var stark, men det var ju hon som tog slut först. Hon var ju trött ganska tidigt. Ja, och det var väl just det där att hon fick jobba på i första ronden. Och jag kände att jag hade kunnat göra mer, men... Jag behövde inte göra så mycket mer heller. Någonstans så kan jag känna att hon tar slut på sig själv och jag känner vad hon har att erbjuda. Lite sådär. Jag kan känna att även om man såklart vill vinna alla ronder och även om mina coacher säger att ja, men du hade gärna fått sno ronden på slutet som vi sa till dig, så kan jag känna någonstans att jag kan känna att jag hanterade för mig ganska professionellt. Ganska så. Jag samlade ihop paketet och känner vad jag har och... Men det var ingen typisk Lina för att spruta inte blod och sånt. Nej, det gjorde inte det. Nej, men det. Men det var lite grisigt i alla fall. Ja, men lite. Det var några knän i huvudet och sådär. Ja. Det känns lite, men lite ömma. Du har rivsår i pannan. Ja, jag brukar få rivsår. Jag vet inte riktigt varför. Vad det är som... Och jag har en tå. Jag har faktiskt ätit antibiotika hela veckan. För jag har en jätteinflammation i min fot. Så nu har de skurit. Jättesnyggt. Men det är tån som gör mest ont, annars så gör det inte så ont. Och det var liksom, hon är ju jättestark och hon är ganska bra på att positionera sig, hon är svår att hålla fast. Hon gör ganska stora rörelser, vilket gör att det är ganska svårt att hålla fast och trycka upp liksom, för att hon rör sig mycket och det är svettigt och man glider liksom. Så det var ganska svårt att vara, i clinchen var det ganska svårt att vara offensiv i nedtagningar och sådär, för att hon rörde sig så pass mycket. Men däremot så kunde jag kontra hennes nedtagningsförsök ganska bra. När hon ställde sig i obalans liksom och jag låg steget före och
använder mina, alltså använder positioneringen till min fördel. I samband med Alexander Gustafssons pension, det känns som att det finns lite av ett vakuum nu i, alltså vad gäller typ svensk och nordisk MMA i UFC. Känner du att du är redo att typ ta lite större plats i UFC kanske? Bli en lite större stjärna än vad du redan är? Absolut. Sen så hoppas jag att Alex kommer tillbaka. Och vi har Jack och många andra stora, men tjejerna behövs ju, så absolut. Bara hit med det. Du var inne lite på det, men vill du gå en match till redan i år eller hur ser du på... Nej, jag behöver nog vänta till nästa år för att vila upp mig mentalt lite grann och sådär. Även om det är otroligt roligt så är det fortfarande en ganska hög stressnivå. Det är mycket som ska presteras fram liksom, och det är inte som att gå till jobbet som förskollärare riktigt varje dag sådär. Så att lite vila, det är ganska tajt in på förra matchen och sen så kör vi igen. Men jag kommer träna. Låt landa lite mentalt också. Ja, men precis. Jag kommer träna fullt hela tiden. Det gör jag alltid, annars så blir jag knäpp i huvudet och väldigt otrevlig att vara med. Men mentalt så behöver jag lite... Jag behöver känna att jag har lite tid och bara ha roligt och utvecklas. Men vilka stora fighters har du framför dig? Vilka är möjliga? Ja, det finns ju, alltså det är hela vägen upp. Det finns ju ingen anledning att jag skulle få någon lägre rankad nu när jag har vunnit över två stycken som är högre rankade än mig. Så att det är ju hela vägen upp som jag ser framför mig. Och Aspen Ladd är ju en tjej som jag har nämnt förut. Hon är otroligt duktig, det är inte det. Men den matchen slutade inte som den borde sluta. Jag vet inte om hon hade vunnit ändå, men det var fortfarande ett stopp som var helt uppåt väggarna. Tusen tack. Tack. Tack så mycket.